Hej, jag heter Jeanette Andersson och är ambassadör för Jamkoll Skåne. Idag är det den 5 maj och då skulle jag vilja ha 5 minuter av er tid. 5 minuter för att tala om psykisk ohälsa den 5 maj. Och det tycker jag är speciellt viktigt i år, eller under året som har gått med pandemi och allt. Den psykiska ohälsan ökar. Och om det är något jag vet som har levt med psykisk ohälsa i stort sett hela mitt liv, är att det går inte att gipsa en trasig själ. Det går att underhålla det. Det går att överleva det. Men en trasig själ tar tid. Det tar tid med återhämtning. Det tar tid med skov. Det kan komma återfall. Det kan komma mycket. Och är det dessutom svårt att prata med sin familj och allt det här, så är det ännu svårare. Jag ser ju mycket på sociala medier bland annat hur det har ökat med folk som har mått dåligt, men de har inte gått ut med det. Men jag läser ju och ser hur dåligt de verkligen mår. Och något som är verkligen synd nu, det är ju att föreningar och andra som har arbetat mot psykisk ohälsa och för att hjälpa till med. Sen till och med min katt, hon tycker det är viktigt. Dagen är viktig. Eller hur, Saga? Ja, nu blev hon tyst. Det som är synd är att de brukarföreningarna som tar in oss människor som lever med psykisk ohälsa, de flesta av dem har fått stänga ner eller har minskade öppettider och begränsat med antal folk som får komma in i verksamheten. Och jag känner ju själv av det. Jag tillhör ju flera riskgrupper, så jag blev av min förening rekommenderad att vara hemma i självvald karantän. Men jag underhåller mig själv genom att vara med på digitala möten. Något som man kan göra mycket är att kolla evenemangen på Facebook. Om man har Facebook. Där dyker upp väldigt intressanta föreläsningar. Det dyker upp kurser, det dyker upp musikkvällar och vad ni kan göra annars, det är ju om ni tycker om kultur eller annat på tv, så finns det ju SVT Play bland annat. De har ju gamla avsnitt av olika kulturprogram inspelade, det finns gamla tv-serier. Och nu är det inte bara SVT utan det är andra också. TV4, det finns många kanaler som har Play. Vad ni kan göra, det är att samla ett gäng kompisar och ha telefonkonferens. Är de flesta av dina vänner så lyckliga att de har utrustning så att det går att ha digitala möten, så finns det gratis konto på Zoom, det finns Google Meet och annat som ni kan använda er av och ha lite digitala fikaträffar. Allt för att underlätta i vardagen, speciellt för er som är hemma. Men det viktigaste är att vi vågar tala om det. Och det är faktiskt inte så många som gör, tyvärr. Det är ingen skam längre att leva med psykisk ohälsa. Det är inte tabu som det var när jag växte upp. Våga prata med din familj. Som jag säger, våga tala om det. Våga fråga. Våga stanna kvar och lyssna på svaret. Den vanligaste frasen som finns i det svenska samhället är ju: hej, hur mår du? Och det är inte många som stannar kvar och väntar på svaret, utan eller så svarar man automatiskt: jo då, tack, det är bra.
Och egentligen så är själen så trasig och hjärtat är brustet för du får inte träffa din familj och dina barn eller släktingar och vänner. Stanna kvar. Men våga lyssna. Våga fråga. Våga tala om det. Tack för mig och Hjärnkoll Skåne.